Ja, nu finns jag på konsthandverk och antika Arvika. Ja, just det, men du är gullig. Så här gullig ska vi säga, ska vi filma lite här. Mycket fint här, ja. Har du hunden kvar här? Den är hemma, jo, den är hemma. Den är hemma, ska vi säga. Det här stickar, vad kommer allt som hänger för? Vem är det som har stickat allt det här? Ja, det är lite olika då, men... Ja, det är väldigt fint. Fantastiskt. Ja, det... Här kan folk komma och julhandla hos dig här. Ja. Det är klart de kan det. Vad nummer är det i gatan här? Vad nummer? Det är Hantverksgatan 23. Hantverksgatan 23? Nej, Hantverksgatan 3. Ja, okej. Välkommen till Hantverksgatan nummer 3, Arvika. Konst, hantverk och antik. Ja. Här kan ni köpa vad ni vill här. Allt är hemgjort. Det är gjort hemma vid köksbordet. Ja, det är det. Ja, tänk på det. Så här. Tänk på det här. Fantastiskt. Arvika-boren kan alltid. Kom från Gunnarskog och Mangskog och Brunskog och allesammans de som håller på här. Här ser ni. Det är mycket fint här. Här kan ni julhandla istället för att ta till Sylottenberg. Är du på datan? Ja, lite grann så. Släktforskare? Nej, jag ska kanske börja med det. Släktforskare har inte gjort, nej. Men du, den, var det den 19 så är det, kommer det till biblioteket? Ja, jag har hört det. Ja. Får ta en tur dit då. Men min anor går helt ifrån 1000-talet i Sverige. Går min släkt helt tillbaks egentligen. Så det kan vara roligt att finna ut det. Ska vi se när vi är här då? Här rummet. Det står god jul i alla fall. Här må det komma och handla av Arvika Bro. Från hela Värmland kanske. Norge och allt möjligt. Så här nu. Fina troll. Ja, mycket fint här. Fantastiskt. Tänk på det gjort för hand alltså. Hantverk. Riktig hantverk. Det står lite grann så här. Tomt på sten, ja. Det här måste vi ta lite allvarligt. Vi måste hjälpa till folk så vi kan få främja det vi har i Sverige här. Vi kan inte ha för mycket, ja, för mycket främmande saker för att säga sådana. Det är styggt att säga, men sådana är det bara. Det förstör hela Sverige. Import, menar jag. Import av fjärde land. Det jobbar för billigt i förhållande till våra svenskar. Vi kan inte överleva här på länge. Vi måste få det här till att kunna gå på sätt och vis. Vi måste få det till att kunna gå. Nu går det på halvmaskin och hela Europa. Det är på grund av EU till att få mycket import, sannsynligvis. Så här, 200 kronor för det här. Det var fint. Vad är det för någonting? Kjort, ja. Fin kjort, ja. Ja, mycket fint här. 75% på byxor. 100 kronor för det här. Ett pris, ja. Ett pris. Jag är imponerad. Stickade toppar, ja. Så här. 75%. Allt det rea ser ut som. Det är gott för jul. Fin, mycket fin procent man kan köpa här. Och så kommer vi till den här hemliga halva priset, så det. Ja, ännu bättre. Aha, så här. Halva priset. Nanso. Här kan vi fynda. Sen för exempel. Den var fin. Jag synd att jag är mannen som skulle ha köpt den här. Ja, det var någonting. Ja. Så här du. Olika buskåpor. Både små och stora. Det ska man passa fint på. För att inte se den är fin du. För de som är stora menar. Så här ja, det här var någonting. Jag behöver inte sån ändå men. Så här du. Ja, det var inte dumt. Här kan man köpa allt med stor och större så kan man säga. Den är fantastiskt stor. Den var... Riktigt stor nu. Ja, ja. Sen har vi två tjejer här. De är inte helt med på det här. Men. Mycket fint. Vi kan fynda här alla vägen. Fantastisk affär. Fantastisk affär det här. Ja. Så det är välkommen till Arvika och fynda lite på Hantverksgatan. Nummer 3. Konst. Antik. Och konsthandverk. Ska vi se, vi går tillbaka så vi ska gå ut på utsidan. På utsidan. Vi kan se här, oh, här är lite fina matta här. Fina matta här. Fina tavlor finns då här. Här finns allt möjligt här. Allt finns det här. Matta, ja. Det var fina stolar där. Fina skrintar på. Ta pengarna på sig så vi inte har kaka eller allt möjligt.
har vi skåpet här, det var fint. Det slår ut allt det här. Ja, fint skåp du har, det stora här du. Ja, det är fint. Vem har gjort det, tror du? Jag vet inte vem som har gjort, men det är någon som sålde hela detta möblemanget. Ja. Längst in är en annan Olsson som har BH, tog du på dem och? Jag såg på stora BH, ja. Det får liksom trängs. Det är så speciellt på det där. Jag såg det. Ja. Någon Olsson var det, ja. Ska vi säga, då snör det ute, ska vi säga. Är det 8 idag eller 20, vet du? Vilken dator är det? Det 7, va? 20, ja. Nej, vänta lite. 4 på tisdag. Ja, vi ser det 20. 6, nej. Okej. Okay. Då slutar jag av här och säger tack för mig. Välkommen till Arvika på konst, hantverk och antik. Hantverksgatan nummer 3. Tack. Thank you.